Tjena Jens Bogel, det heter Animal 14 Shootout Commentary. Och idag är det fredag, vi ska köra strafflängd och vi ska köra med Detroit, de har kört med Winnipeg har också kört, Montreal har kört med dem, jag tror inte det. Montreal mot Tampa Bay, de spelar ju mot varandra i Stanley Cup också faktiskt. Man är lite rolig med det här, vem ska lägga, Vanek lägger ju ingen. Är det någon annan som är riktigt PK måste ju få lägga Carey Price såklart, som fan ska han stå i målet. Men det är fredag, det är nice också. Och så är det ju så. Och jag har haft påsklov hela den här veckan jag också. Hade det typ nästan hela förra veckan också. Hela den här veckan har jag haft påsklov också. Jag vet att det är väldigt många som har gått i skolan den här veckan. Kul för er säger jag bara. Men nu är det straffläggning här. Hoppas ni är lite roligare nu i alla fall. Alla har slutat skolan och allting. Och ska vi starta matchen. Det blir Plekanec att kliva upp först. Men det verkar som han börjar med Ryan Callahan. Carey Price, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Ska vi göra en hedlig flying pokecheck a Rooney? Pokecheck! Ole, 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 ole. Vi sätter den ju. Men det var lite tur där. Lite tur. Om man hade, nu då, vad ska vi göra? Ska vi göra en hedlig, ska vi göra en hoppa? Hoppa då, hopp! Nej. När jag väl träffar målet med den där då. Jag trodde han också skulle göra en hedlig pokecheckaroni. Men det gjorde han inte. Steven Stamkos, vad ska han göra? Låt att han kommer skjuta. Kommer han skjuta? Kommer han skjuta? Aha, den där har vi. All day, every day. Jag vet inte fan som han gick för han gick för en liten Thomas Vanek. Ska vi gå in och bara trycka av den i krysset? Kolla nu när vi trycker den i krysset. Boom, säger ju det Vanek, man kan inte stå på mållinjen på NHL 14 på strafflinjen. Då är det bara att trycka upp den i krysset. Får hon så är det inte. Teddy Purcell ska lägga för hand, vad ska han göra? Det är en stor fråga. Åh, men satan, han lägger den lite kyligt mellan benen bara, men vad fan. Men du Carey, om man står på mållinjen ändå skjuter den bara i krysset. Alltså han gör ju det också, fan han gled ut lite. Nej, det där var lite pin. Okej, men det, då kör vi då. Jag kanske går med livestream ikväll också om ni undrar. Kanske, möjligtvis, jag vet inte riktigt. Vi får helt enkelt se. Pokecheck! Han missar. Han missar. Ni helt öppet mål. Vad gör han? Han missar. Alltså, han missar. PK måste nästan vara slagskott. Slaga! Lauring! Kom igen, PK. Helt öppet mål var det nästan. Inte helt öppet, men vad fan. Tillräckligt att göra mål på. Vad gör han? Missar målet. Nej! Fan. Han vann väl inte? Nej, nej, nej. Vi måste sätta den här bara. Vem är det? Lars Eller heter han väl. Nu då. Kliv upp, kliv upp. Åh! Där vi sätter den. Vi sätter den. Det är under kontroll. Under kontroll. Nu måste vi rädda den här så har vi ett oavgjort. Om han sätter den då vinner han nog. Tror jag kanske möjligtvis. Jag vet inte riktigt. Eller så är det. Nej, jag tror inte ens det. Åh, bra räddning där. Är om vi sätter den då vinner vi, jag vet inte riktigt, jag är inte helt säker. Men vi ska såklart gå för en hedlig Peter. Men vad fan. Var inte så nära att gå mot mål. Nej, ibland måste man gå för lite snyggt. Nästa ska vara en spinorama tror jag. En hedlig spinorama. Åh, han går för slaggan med den. Har Carey. Carey, vem är det? Frans Bouillon. Är det han tror jag. Spinorama. Nej, han skjuter också då, fan. Det är ju en början om man skjuter och där skulle han skjuta men han bara vägrar. Carey Price, ska du göra en räddning när man strafflängd? Gå på väldigt länge och vi gör en hedlig pokecheck alltså. De är OP, det är typ omöjligt att hinna reagera för dem där. Ska vi bara skjuta upp den i kryss eller? Ska vi bara skjuta? Ska vi bara skjuta? Höger vänster, men okej, nästa ska vi göra en, vi ska bara göra mål nästa. Sami Salo, fan han kommer att säkert skjuta slagskott. Det gör han också, men vi räddar den. Vi kommer igen nu, nu måste vi sätta den här. Det har hållit på alldeles för länge den här straffläggningen. Brian Gionta. Brian. Den unge Brian. Brian. Men vad fan. Okej, nästa ska vi ha mål på. Nu då. Vad gör han? Vad gör han? Den där har vi. Den har vi every day. Kom igen, vem är det? Markov. Andrei Markov. Andrei. Men vad fan. Kom igen, Andrei Markov. Jag tror han heter Andrei i alla fall. Inte helt säkert, men jag tror nog. Men, vad gör grabben nu? Ska vi ha en flank pokecheck? Ja, varför inte? Liksom. Det är för enkelt, det är för enkelt. Kom igen nu. Vem är Weaver? Jag har inte någon aning vem du är, men du har nog säkert inga snabba händer.
Ah, men vad fan. Han står ju bara på mållinjen typ, och han, alla är för dåliga för att bara skjuta in den så. Ah, den där har vi också. Vad fan, den glider ju nästan in. Vem är det nu då? Bork, René Bork. Han kan nog fan snipern i krysset. Men kom igen. Gick den i ribban eller styrde den över? Jag vet inte fan vad det var nå. Gud alltså, han får ju bara backa han. Han måste ha roligt. Oh, jävlar, det var en satellit där. Satellit, satellit. Gorges, Gorges, Gorges. Så där gör man. Gorges går in och bara trycker slaggan upp i krysset. Och det där är slutet på videon. Hoppas ni gillar den här videon. Lämna gärna en like. Kan vi få över 100 likes så blir det en video imorgon. Och då kanske det blir en livestream senare idag också. Om ni inte kollar på mina livestreams, gå gärna in och följ mig. Jag heter Ensoy HD på Twitch TV. Så gå gärna in där. Eller så finns det nog en länk i beskrivningen också. Ni får gärna följa mig på alla andra sociala medier också. Instagram, Facebook, Twitter. Allt möjligt. Men det är nog allt för mig så. Hej då!